Jag började ju svetsa när jag var 10. Jag byggde om bilar, träkojor och allt möjligt. Byggde mitt första hus när jag var 16. De bästa idéerna är oftast det som möter rejält motstånd i början. Där folk säger saker som att det här kommer aldrig gå. Jag har ju drivit att uträtta något direkt från att jag vaknar på morgonen. Och samtidigt våga frågasätta saker så att jag engagerar folk som är runt omkring mig. För mig så har det ju alltid handlat om att utmana och förändra. På riktigt.